4157 eller 5202. Vilken form har basytan ett rätt block då? Då har vi den här. Och det här form som en rektangel. B. Beräkna volymen. Så volym är lika med stort B multiplicerat med H. Eller A multiplicerat med B multiplicerat med H. Så A kan vi skriva som 3,2. Multiplicerat med 2,0. Multiplicerat med 2,6. Och då pratar vi om kubikcentimeter här. Så 3,2. Multiplicerat med 2,0. Multiplicerat med 2,6. Så har vi 16,64 kubikcentimeter eller 17 kubikcentimeter.